Det var så enkelt att ta kontakt med Veterankraft. Och efter 2 dagar så hade jag mitt första jobb. Veterankraft blev för mig en kick på något sätt. En av fördelarna med att välja sina arbetstider är ju också att man kan ägna annan tid åt sina hobbies. Nu har jag också fått en möjlighet att få ett extra tillskott utöver min ordinarie pension. Och det gör ju att jag och min fru kan kosta på oss lite extra i tillvaron. Jag har varit med i Veterankraft ett år och jag tycker verkligen att du ska ta en funderare på att gå med här i Veterankraft. Det är ett jättetrevligt jobb.